Hej och välkomna. Väldigt trevligt att se så många här. Full sal, det är alltid trevligt. Det är inte alltid att vi har så många studenter här. Det är alltid att de kommer hit till campus, men det är väldigt kul att se er nu här. Och jag tror vi har kommande väldigt kul 20 minuter som vi kommer att prata om framtidens flyg. Och det är faktiskt så framtiden är, det är framtid. Och jag hoppas att vi ses oss igen senare när ni kommer tillbaka, när ni är klart med skolan och kommer att plugga här på LIO och plugga flyg förhoppningsvis. Jag vet att jag frågade er, hur kom ni hit till LIO idag? Och jag vet inte, vem är den här 20 personen här som inte kom men som svarade? Det är någon där. Bra. Vem är den som kom med flyg? Ja, vilken flygplan var det? Ja, varför är det så få som kommer med flyg idag? Ja, är inte framtiden att vi kommer flyga med såna elektriska flygplan hit och dit som vi använder nu idag, den här elskotarna eller så? Och det är faktiskt det som vi ska titta på idag. Men först måste vi titta, vad är ett flygplan egentligen? Och faktiskt är det så att flygplan är mycket, mycket mer än bara en vinge och en kropp och lite stjärtparti och en motor och så. Så det finns väldigt många system som ingår i den här gruppen och som måste optimeras till ett flygplan som den blir helt enkelt bra flygplan. Och vi har ju faktiskt ett företag här i stan, Saab, som gör det. Framförallt på gråmalade flygplan, inte vitmalade flygplan, men det spelar inte så stor roll egentligen. Nu kan man säga att det är lite överdriven här, det är inte? Det är bara ritningar. Ja, men om vi tittar på verkliga flygplan så finns faktiskt flygplan som ser ut som de är. Ja, som har kanske en väldigt stor motor här, ingen aning varför. Ja, kanske ska de flyga väldigt snabbt. Eller som har kanske ganska många motorer, därför har inte någon motor som är tillräckligt stor. Ja, en väldigt stor motor. Kanske är det så bra med en ving, kanske ska vi ha 8 vingar, varför inte? Ja, eller kanske ska vi bygga en motor i en stor rondell helt enkelt. Så lite grann är frågan. Alla de hade sin baktanke och alla de grundade på den vetenskap som man hade vid den tid och som grundade på den teknologi som man har vid den tid. Frågan är lite grann nu, vilken teknologi har vi idag som vi kommer att se imorgon i ett flygplan? Och det leder mig egentligen till andra frågan som ni kommer att skulle fråga här som vi ska svara i Mentimeter. Och det är egentligen, vad tror ni, hur kommer ni flyga i framtiden? Ja? Om ni kommer till den här föreläsningen i 5 år, 10 år, kommer ni med flygplan eller kommer ni fortfarande med buss eller gå eller med cykel? Ja, det är inte så trevligt att cykla när det regnar och är kallt och mörkt och whatever. Så får vi se lite grann, jag håller det öppen lite grann så ni har lite tid på det, men vi kan titta på företag som faktiskt gör morgondagens flyg som kanske ser ut som det är det inte så? Ja, så imorgon kommer vi att flyga helt elektriskt med sådana flygplan som inte längre ser ut som flygplan, som också är mycket mindre, som är mer som en bil, en flygande bil, eller vem skulle köpa en flygande bil? Ja, beroende på hur dyrt eller billigt den kommer att bli. Ja. Men det blir ett problem, då måste ni ta flygcertifikat och körkort samtidigt, eller? Ja, vi vet inte. Men det som vi vet är faktiskt att all den här framgång i tekniken grundar på teknikutveckling. Och där är det så att vi har först en teknologiutveckling, så måste man kolla hur man kan implementera det, hur man kan integrera det, vad man kan göra med den. Sen kommer implementation och sen kommer användaren och användaren kanske på ett helt fel sätt, eller på en viss sätt. Och ni kanske känner till den här frågan för, eller hur vi reste för över 100 år sedan. Där var det hästvagn. Det var ingen flyg. Det fanns inga gator, ingen asfalterade i alla fall. Och hur var det där när man frågade de här personerna nu, hur vill ni resa i framtiden? Vad tror ni var svaret var där? Där? Självdrivna vagnar, ja. Tack för svar. Gott svar, Gorki Choklad. Ja. Någon annan svar? Vad ville de ha vid den tiden? Ja. Snabbare häst, förstås. Om en sån här häst är så långsam. Oj, jag är väldigt dålig med att flytta det. Men förstås vill du ha snabbare häst. Ja. Och därför vi har inga bra gator så kanske vill vi ha flygande hästar. Ja.
Men vad de egentligen ville säga är, jag vill ha en bil. Jag vill äga en bil och köra själv när jag vill från A till B. Ja, så snabbt som det bara går. Och de fick en, ja, jag vet inte om man ska säga det, en bil, men de fick i alla fall det. Ja. Och sen typ 70 år senare så kom vi upp, ja, äntligen hade vi vårt Volvo-bil där som alla har hemma och som man kan lasta på och köra verkligen från A till B. Ja, tills bränsle blir för lite mycket dyrt nu. Eller? Så vad är framtiden egentligen? Och faktiskt är så att teknologiutveckling är alltid en inkrement oftast, som sen plötsligt kommer ny teknologi och sen byter den. Och det kallas vi egentligen för en design-evolution eller en design- eller teknologi-revolution. Och samma som vi kan rita en kurva för bilar till exempel, för vanliga, så ser man här om man går en axis här över tid. Och vi tar på y-axeln här prestanda. Så ser man att det tar väldigt lång tid i början från den första bilen till den första bilen som verkligen gick att använda på ett bra sätt. Och samma var det på flyg. Så det tar jättelång tid till man får den första produkt som verkligen fungerar på ett bra sätt. Och sen går det väldigt, väldigt fort. Så har man den här utveckling tills den planar ut på en gräns som är väldigt nära den vad som är teknologiskt möjligt till en viss pris, med en förmåga, med en viss teknologi, med det material som vi har. Och sen kan det gå flera år eller dekader eller vad det är. Och plötsligt kommer någon ny teknologi som har samma utvecklingscyklus men som är lite högre. Det blir lite bättre helt enkelt. Och sen kan man kanske nästa här. Och på flyg är det nog så att vi är kanske, nu kan man fråga sig om det är en andra eller första eller andra cykeln. Jag kör med att första flyg var propellerflygplan och sen har vi jetflygplan. Men vi är egentligen just nu här uppe någonstans. Så vi ser alla 5 år alltså nya flygplan som är lite mer bränslesnåla, men som är inte verkligen någon nytt flygplan. De har fortfarande en ving, de har fortfarande en rund kropp. De ser likadant ut. Ja? Men man erkänner igen alla typer när man sitter på Schiphol Airport eller Skavsta eller Arlanda. De ser alla likadant ut, är det inte så? De ser inte ut som de som jag visade förut, de här urban air mobility som den kallas, den här elektriska små flygplan som ska flyga runt i luften från hit och dit. Så det är den som vi kallar det, de är skillnad mellan en design evolution och en design revolution. Och vi är här just nu. Och frågan är nu, fortsätter vi den här trenden eller kommer vi att se i framtiden den här designrevolution och vi kommer helt byta vårt beteende att resa, helt byta vårt användning av flygplan. Och det leder oss tillbaka till era svar nu här. Jag måste nu kolla förstås det online. Så många av er tycker att vi ska flyga oftare än idag i framtiden. Det var ganska många också ungefär som idag. Ja, också ganska många faktiskt mindre än idag. En bad långa distanser, korta distans med drönare 33% eller inte alls. Nej, det är inte det svarantal. 12 som är inte alls. Så kanske de flesta av er tror kanske inte på den här att vi ser en designrevolution, eller? Och det är alltid svårt att förutse en revolution, inte bara på politisk sidan och samhälle, men också på teknologi. Och frågan är, är ni medveten om någon designrevolution som ni har varit med? Känner ni igen någon revolution nära den design som byter hela era liv, våra samhälle eller mer allmänt? Några idéer där? Och det är bara att skriva in vad ni tycker. iPhone, smartphone är faktiskt, det var en revolution. Ja? Jag är tillräckligt gammal att jag växte upp utan smartphone och utan mobiltelefon. Utan internet är också en sådana. Diskmaskin, jag vet inte. Ja. nu blir det lite spännande. Boktryckskonstnaden, ja. Att kunna trycka bok. Elektricitet, säkert. För det är så att emojis
gjorde våra kombination helt annorlunda än vad vi såg förr i tiden. Bra. Ja, jag låter vidare lite grann. Men går vi tillbaka till flyg, eller? Om vi tittar på flyg så finns faktiskt några nya teknologier som möjliggör faktiskt en designrevolution. Och det är främst faktiskt den som vi ser på elektricitet, att vi har bättre batterier, vi har bättre, well, vi kallar det för solid power state electronics, men vi har även vätgasteknik, vi har elmotorer, kryogena tankar, supraledare och så vidare, som faktiskt möjliggör, alltså möjliggörs av material, nya material som vi får upp, beräkningsmetoder, så här på LIO väldigt mycket forskning runt beräkningsmetoder, tillverkning, ni känner additiv tillverkning kanske, 3D-printing som vi använder nu ganska flitigt nu för tiden, och mer avancerade kontrollsystem. Och nu kan vi titta faktiskt, vad har hänt de sista 50 år inom bilindustrin, om jag tar en enkel exempel, därför de är alltid lite snabbare i att använda ny teknologi än att flygplan. Om vi tittar 50 år tillbaka så har vårt bilar utvecklats väldigt mycket. Ja, från en 500 kg bil till ett 2,x kg bil. Men den har samma syfte, den transporterar 4 personer. Ja, och den transporterar 4-5 personer. Så enda skillnad är egentligen att väl den en går kanske på elektrisk 5 mil och den andra går på lite bränsle. Om man tittar på flygsidan, vad har hänt de sista i det här fallet nu 30 år? Det kan vi faktiskt se, de flesta framgångs har faktiskt hänt inom våra flygmotorer, alltså motorerna blev mer bränslesnål. Sen hade vi också framgång i aerodynamik och faktiskt i själva användningen av vårt flygplan. Så om vi vill flyga klimatneutralt eller mer miljövänligt i framtiden så måste vi fokusera faktiskt på hur ska vi framdriva våra flygplan. Vad blir morgondagens flygmotorer? Och där har vi nu någon val egentligen mellan el, vätgas eller som vi kallar för SAF, Sustainable Aviation Fuel, som är egentligen ett flygbränsle som man framtar från några andra källor än olja. Så här i Sverige till exempel pratar man mycket om den här forest industry, alltså det är skogsindustrin, avfall eller kanske matrester. Eller, ja, det är många saker som man kan använda för att göra någon slags av jet fuel liknande bränsle. Men i slutändan är det någon vanlig bränsle. Så vi har antingen bränsle, vätgas eller el. Och vad är problemet egentligen att gå från den här SAF eller någon vanlig bränsle till vätgas eller el? Några idéer? Varför är det så svårt? Vi gör det på bilar, eller? Hur många kör elbil? Ja, några i alla fall. Det är roligt, eller? Det är mycket, man vill inte köra en vanlig bil igen om man har kört elbil. Det vill man inte gå tillbaka. Ja? Och kanske är det samma när man flyger elflygplan. Varför ska vi ska aldrig gå tillbaka till vanliga flygplan. Men vi har ett problem här. Och det är, ja, det visas här. Och nu är det rätt komplex graf. Men jag kommer förklara det här. Så vi ser här, vi har på x-axeln faktiskt den som kallas för mass specific energy. Så det är egentligen hur mycket energi har vi per kilogram. Och vikt är väldigt, väldigt viktigt på ett flygplan. Därför vikt kostar oss väldigt mycket och vi måste bygga vårt flygplan större och större och större om vi blir tyngre och tyngre och tyngre. Så egentligen, ju mer vi är här på den här sidan, ju bättre och ju mer vi är här, desto sämre. Och sen har vi på U-axeln, har vi här den här som kallas för volume specific energy. Så det betyder hur mycket energi har vi per volymenhet. Och det betyder också, ju lägre den är, det betyder desto tjockare måste bli vårt flygplan och ett, helt enkelt sagt, ett tjockare flygplan har mer motstånd, så luftmotstånd, så vi behöver den mer starkare motorer, så vi behöver mer bränsle i slutändan. Jag tar nu bort den, det är bara för mycket distrahering tror jag. Så vad betyder det här, den här grafen nu egentligen?
Ja, idag flyger vi våra flygplan med kerosin, den är här uppe. Den är väldigt bra i terms of hur mycket energi vi har per kilogram, och den är väldigt bra hur mycket energi vi har i terms of volym. Och för att göra det lite mer komplex här, är det faktiskt ingen linjär skalering här, men en logaritmisk skalering. Så betyder den punkten här är mycket bättre, den är ungefär dubbelt så bra som den punkten här, även om den är väldigt nära. Så, jag har nu ritat in här den batteriprestanda som vi ser idag, så det är ungefär 250 wattimme per kilogram, och det är ungefär den här volymspecifika energin. Men ni ser egentligen den här avståndet mellan kerosin och batteri är ungefär faktor 60. Alltså är kerosin eller nuvarande flygbränsle är 60 gånger bättre i energiinnehåll per kilogram än en batteri. Och jag vet, det är väldigt svårt att gissa egentligen hur mycket energi vi har i så en batteri. Ja, är det mycket, är det liten, är det okej, är det inte okej? Men faktor 60 är faktiskt väldigt, väldigt stor. Ja. Tänk dig att våra flygplan skulle gå 60 gånger så tung om det skulle flyga lika långt som den här konventionella flygplan som vi hade innan. För att göra det här lite intressant, och vi tittar nu i framtiden, så är det faktiskt så att vi ser en trend i batteriutveckling, så vi ser att batterierna som vi kan förvänta oss nästa år, sen i 5 år, 10 och så vidare, de går upp hit faktiskt. Och jag ritade in här någon blå punkt. Är det någon som kan gissa vad den här blåa punkten är? Så vilken material, vilken vätska, vilken gas är ungefär lika bra som de batterierna som vi förväntar oss i 10 år? Olja. Jag tror ni har druckit den imorgon. Vem har druckit flygfotogen på frukosten? Nej. Orange juice. Vatten. Det är faktiskt mjölk. Så de batterierna som vi drömmer ifrån, där vi har den framtiden, de kommer att vara lika bra från energiinnehållet som mjölk. Eller med andra ord, det borde vara lättare att flyga en mjölkflygplan än en elflygplan. Och det är det tyvärr. Så det är väldigt svårt att gissa faktiskt hur mycket energi det är i en batteri. Men jag tror det blir väldigt tydligt när jag visar er att mjölk skulle vara bättre än den här batterien här. Och faktiskt ännu bättre skulle vara om vi skulle flyga med grädde. Ja? Tänk dig i 10 år, jag flyger med grädde flygplan till Kanarieöarna och tillbaka. Ja? Ja, så det var energiinnehåll, men sen har vi en annan problem egentligen. När vi flyger så gör vi inte bara CO2-utsläpp, men vi gör också moln. Och nyaste forskning visar att all de här non-CO2-effekter som vi kallar den, alla effekter som inte genererar beror på CO2, är ungefär lika stor som CO2-effekten. Det vill säga alltså CO2 är 50% påverkan, allt annat är också 50%. Och av den här 50% kommer en stor del från den här höga cirrus cloud som vi kallar den, som kommer från vårt utsläpp. Och det problemet blir nu, om vi nu kommer att förbränna vätgas i framtiden kommer vi att utsläppa mycket mer vatten än idag. Och det betyder att våra miljöpåverkan på grund av den här cirrus clouds kommer att öka också. Och det är lite lustigt att för att undvika att vi gör den här miljöpåverkan genom att molnen, så skulle vi flyga lägre så att inte de här molnen uppstår. Men om vi flyger lägre så skulle vi behöva mer flygbränsle. Och det är faktiskt som forskning visar idag, eller som vi alla vet, vi skulle flyga på ett annat sätt så att vi förbrukar mer bränsle och bara samtidigt mer, alltså minskar vårt miljöpåverkan. Och det verkar lite konstigt, eller? Men varför inte? Så egentligen, och jag skriver nu med full fart in i framtiden, skulle egentligen betyda att vi skulle ha en höjd och hastighetslimit som vi ser på gatorna i vårt luftrum. Och därmed kunde vi faktiskt spara miljö, eller minska vår miljöpåverkan.
Så, jag har nu tiden är slut nästan. Men ja, vi har några lessons learned egentligen. Att, först och främst, flygplansutveckling är komplex. Det finns inga enkla genvägar eller någon plan B att vi kan flyga miljövänligt från imorgon. Men det är många pusselbitar som vi har som vi kunde faktiskt justera och göra bättre och bättre och bättre. Men det är svårt att uppnå den här designrevolutionen. Men med smart ingenjörskap kan vi faktiskt förbättra mycket. Och jag hoppas verkligen att vi ser många av er senare och pluggar flyg eller rymd eller fysik eller allt de här möjligheterna för att möjliggöra framtidens flyg. Så tack för er. Tack att ni kom hit.